Oh! Sai to jungle. Me, saw that, bro? Yeah. God, those springs are so far, dude. What the fuck? Who come out on the pit? Jungle. Low HP, stars. Stars. Open. What? Han kollade ju på dig! Jag har ingen aning om han sa där. I'm gonna deconstruct, guys. I'm gonna bomb rush in the MP9. Watch me. I will watch you. Ja, de är överallt. Long stroke. Oh shit, I need doors. Det kan inte koncentrera. Han köpte inte Kevlar. Wow, cross. Döda stackars sten. Så där funkar inte min liga. Felix, hallå? Jag trodde han blev fusen. Gör det. Fuck! Kill me! I kill! Kick me! He's kill me! Kick me! I shoot you small! Small! You shoot you small bullet! Okay, I coming to you! One CT in it all! What the? Give me bomb! Oh my god! Fucking idiot! He said it's you. Oni? Hope? Vi mot mig så här. Kan vi se det här? Vad din kolla! Fy fan vad bög. Det är man ju inte så konstigt nu. Kolla den här inne. Varför alltså? Det var en 360 no-scope. Okej. Fan, vilken rum. Jag plushar mot lock. Nu har jag plushar igen. Vänta, på Elsa. Håll en nade och spring mot honom, han kommer bli kul där. Felix var lite för en claymore. Ups. LOL. Felix,
Ja, okej, jag kanske är silver 2. Oh my god. Simon, du måste tro det här. Nu ser det tajt upp. Åh, vismark. Alltså, jag tycker Glock är så jävla awkward vapen. Ja, den är... Ja, ah, men så är jag en ramp. Yo, the eight. Och så plantar du inte bomben, jävla bög! Hit. Han är här. Där. Den där smoken är ostoppbar. Det är min Galil från tidigare. Åh, oh, vänt. Thank you for game. Thank you for gameplay. So jump my friend from Romania. Romania strong together. Yes, Poland and Romania. Friends forever. Yes. Time for the burst. Det är en burst of gold. Nu är vi på vägen så att de liksom... Han är ute på CT, jag måste döda honom här. Nu ser jag till. Jävlar! Nej, har ju... Åh, Simon, let's go! Såg ni den där sprayen? Ja, jag såg den. Den var big. Den är säkert ett vänster, Andreas. Martin, kom hit. Martin. Kolla här. Martin, kolla honom. Ja, men gud. Vart fucking bakom är här? Fan vad tid vi tog för honom där. Utanför. BT. Rövad. Det har blivit till en friendly lobby. Vad är det som händer? Ja. Ja. Och sen ställer du upp. Och sen du hoppar en gång. En ny apartment så låg. Vi drar till Notting B. Det är clash.gg. Rifles 8. Mortis. Hallå. Han är på bron. Jaha, jag tror det var Marcus som sköt på mig. Nej, det var han som bara började spraya det och missade alla skott. Marcus, han skoj. Och så blocker. Hå! Säkert mig. Han är bög också! Simon, varför nobar du runt så mycket? Oh, fuck! Åh! Damn! Jag fucking... Alltså, gameplay. Jag höll vänt i ett dygn och så tittar jag bort och pikar du och så pikar de mig samtidigt från höger. Det där är min Adam Visborg. Så Fnatic should pick him up. Ja. Runda är så oh my fucking... Ja. Han kan... Nej! Nasty dig. Felix, såg du mig? Nej! Oh, det var det en vid en, va? Nu är ni nere på bra pengar. Jag ska göra under med den här. Jag sa inte att jag skulle göra under med den. What the fuck, man sålde hallå! Klart.
Ja, det var du. Vad är det som händer? Händer låg faktiskt. JAAA! Han är låg. B. You're on your own, man. Go, go, Rush! Shut up, bro, shut up! Wait, I get the kiss. Han är kvar side, han är kvar side, han är kvar side. Åh, de vis på det. What the fuck freakar du vägen för? Det var ett leak. Ah, då så. On lower. Lower. Underground. Jävlar, då måste han ha skjutit mig liksom under haken där efter. Ja. Åh, kickflip! Han är lite nobert. Du bara, vänta. Kursk is Ukraine. Ät en röv gay. Alltså, lock in. Klippa inte det där. Ah, vi fick på boobs. Ah, vi fick på boobs. Okej. Har jag på sajt eller din fucking bitch? Jag vill ha den där, bing! Hoppar fram. Holy blood. Fuck. Fuck. Varför får jag inte med? Ja, alltså Martin, det är så frustrerande att se att folk gör så här. Okej, lock in. Sätt. Han sa det här. 87 i fyra på AK. Han står ju fan i det där jävla glipan till vänster! Han är död. Jävla mongo. Han är i garage. Hent dem, han var ju bra först. Han är i secret. Secret! Vad är det här? Kan du ta min AK, Simon? Nej, nej, nej. Vad fan? Kom hit! Sista. Han blir nu. Nej. Den är mycket lägre rapp och... Jo då. Jag vill ju vara lågare. Nej! undrar vad som händer. Nej! Jag ska gå och cykla. Får du se? Ja. Du rekommenderar det. Vid de här stenarna här så flyger ju stenar i luften och den kan man bli slungad från banan med, bara så du vet. Ah, okej. Okay. Det var... Åh! Också fem stycken i samma igår, och så jag särskilt tänkt, oj, till är det nu? Alltså okej, okay, det här är busted, fuck. Hur fan dumt det här är. Jag tror inte jag tänkte igenom riktigt hur det där funkade. Jag hade sett någon sno ett item sådär fort. Vänta, tog jag det? Ja. Finns det någon? Åh jävlar vad många void. What the fuck? Han bara glider. What the fuck har de på mig? What the fuck har jag på den? Det var en grann som bara glider. Vart ska han? Det blir den här maskig maskig. Nej, han... Vad gör han? Hej då, Martin. Nej. Yo, you back at it again with the white bands. Make it count. Yeah.
Ja, vad gjorde du igår kväll? Igår kväll, Martin? Ah, nej, jag tittade på när Felix körde ur screen. Jag måste säga att Kasso dog innan. Yo! Behöver öden på honom. Men kan jag få något bra? Här Martin, ta den där. Mina tre... Nej! Ta den! Kolla på min gameplay så länge. Jag väntar lite dock. Ifall Martin cringear och dör. Really? Det är lugnt! I'm back! Ja, den är så jävla dogshit. Bobo, jag har... Lite chill han bara. Så han bara chillar. Nej! Nej, de är jättebra. What the fuck? Well, de är ju gänget, snitt. Gänget, ska vi köra? Va? Jag dog. Jag är död. Hallå Mitrix, hoppa på mig! What? Oh, jävlar! Bro, die. Ni kommer se. Jag klarar själv. Ja, är den här stubben? Felix blir Sigby Skibidi. Han blev en två. Du fucking drar härifrån. De verkar då ganska... Jag är god. Jag löser åt det. Förlåt. Förlåt. Liksom plantat och den andra bara säger vad man springer runt i 45 sekunder igen. Oj jävlar, ja det blir... Det blir mat jag har redan. Thank you.
Vänta, va? Tryckte jag inte på 5 djur? Jag laddade ju 25 djur. Nej. Jo. Du!